Hej på er! Idag tänkte jag att vi skulle prata om den nya heta makeup-trenden som man ser överallt på internet, i hela makeup-världen och på Instagram. Alltså, alla pratar om den här trenden just nu och det är strobing. Så vad är strobing egentligen? Okej, för det första, det här är ingen ny teknik. Det här är contouring utan contour. Contour med endast highlight. Och lite mer extremt skulle jag säga. Det här ska vara en väldigt fuktig hy, frisk och fräsch och helt utan mörka skuggningar. För ni vet att contouring betyder att man använder sig av mörka och ljusa skuggor för att forma ansiktet. Men i den här tekniken som är strobing så skippar man allt mörkt och bara använder sig utav ljust. Och som vi vet så förstorar ljust och mörkt förminskar. Så idag kommer vi bara applicera ljusa, glansiga skuggor och produkter på partier som vi vill ska sticka ut och framhävas lite mer. Och dessa partier är panna, brynben, ögonvrå, näsrygg, kindben, käkben, haka och överläpp. Så vem passar då den här strobing-tekniken för? Det passar jättebra för de som har torr hy, som vill få fram det lite mer fuktiga, glansiga intrycket i hyn, så det ser ut som att man faktiskt är lite mer fuktig. Det passar jättebra för de som kanske inte gillar den här traditionella contouring-tekniken där man använder sig av mycket mörka skuggor, alla Kim Kardashian. Och den passar också jättebra för de som vill ha det mer naturligt och ändå framhäva utan att det blir för mycket. Egentligen så är strobing mer extrem än bara vanlig highlighting. Alltså här handlar det om fuktiga krämer, glänsande krämer, glansigt ansikte och så vidare. Men jag kommer göra en variant som är mer användbar in the real life, som faktiskt också håller hela dagen. Så vill ni se hur man gör den nya strobing-tekniken och vilka produkter man kan använda, så är det bara att hänga med. Smörja in ansiktet i en helt vanlig dagkräm. Man kan gärna använda sig utav dagkrämen med lite lyster i. Sen använder vi en primer och det är NYX Angel Whale. Och den här ljusar nästan upp ansiktet lite och jämnar ut huden. För att det är ganska viktigt när man ska göra en glansig hy att huden är jämn. Så en primer som jämnar ut kan vara en fördel i den här strobing-tekniken. Efter det en foundation tillsammans med Max Luster Drops i Pink Rebel. Och det man gör är att man bara blandar i någon droppe av det här. Och det här är nästan som en lysterkräm som gör att du får lyster i hela ditt ansikte. Och jag gillar att applicera min foundation med händerna så man riktigt får in den i varje liten vrå och liten por. Och för att täcka lite mer så använder jag Anastasias concealer i nummer 1. Och den här är jättebra om man vill täcka lite mer, om man har en lite svagt gul hudton eller om man vill täcka någonting som är rött. Och som ni ser så är den här lite ljusare än min hudton. Och det är också super, för då kan man dutta på lite på de partierna som man vill framhäva sen. Och svampen jag använder kommer ifrån Beauty Blender. Och den här strobing-tekniken ska man egentligen undvika att pudra på, för det mattar ju ner den här lite glansiga känslan som man vill ha. Men in real life så kommer det aldrig att funka eller hålla hela dagen. För att en foundation måste man fixera och pudra för att den ska hålla hela dagen. Speciellt om du till exempel har fet T-zon så att du blir glansig i pannan och så. Den kommer rinna av dig annars. Så jag kommer bara lägga ett väldigt lätt lager med puder uppe på här. Och just området runt ögonen är ju väldigt utsatt. Så där är det viktigt att man också pudrar. Jag ska bara också fylla i mina bryn och sen är det då dags att börja med den här strobingen. Det första vi kommer göra är att använda en matt ljus ögonskugga. Den här är Paris Berlins 42 och en lite mindre borste. Det här är Max 130 om jag inte ser fel. Och den kommer vi då lägga på partier som vi vill framhäva.
Och det är under ögonen. Det här partiet vill vi ljusa upp lite grann. Lite uppe på ovanför brynet, på brynbenet eller vad man ska säga. Lite på kindbenet. Och vi ska inte applicera för mycket nu. Vi får applicera den ljusa, glansiga skuggan uppe på det här sen. Så vi vill bara framhäva lite extra med den här matta ljusa skuggan. Uppe på kindbenen, näsryggen, överläppen, haka, käkben. Och sen då till glanset som är det viktigaste i hela den här strobing makeupen. Och jag kommer att använda en ögonskugga från Paris Berlin som heter nummer 67. Som kommer från deras contourpalett som jag har visat er tidigare. Och nu kommer jag använda lite fluffigare borste. Jag vill kunna sprida ut den här highlighten bättre. Då på toppen av borsten. Och på de här partierna som vi nu vill framhäva. Kindben. Lite lätt ner på högsta punkten på kinden här så att den poppar fram lite mer. Just glans är så himla svårt att fånga på film och bild tycker jag. Hoppas att ni ser hur den ser ut på här. Så. Haka. Överläpp eller på amorbågen. Käken. I pannan, liksom på de här benen som går ner till brynet. Ta sen gärna en mindre borste för att nu ska vi lägga på mindre partier. Och ett av dem är inne i ögonvrån. Och sen lite lätt in på undersidan av ögat. Under brynet. Man kan också lägga lite på högsta punkten här ovanför brynet. Lägg lite på mitten av näsan upp till. Dutta ut den lite så den inte blir för skarp linje. Så man lägger den på mitten här på näsan. Och sen bara lite grann fram på toppen. Gå på lite extra på amorbågen. Och upp på de här sträcken som går upp mot näsan lite grann. Kan också lägga lite på underläppen. Om du skulle läppstift så gör du det såklart efteråt. Kan dutta lite grann på hakan på liksom högsta punkten. Och sen då egentligen så ska man inte ha mer än så här, kanske lite mascara och sådär, men man kan också dutta på lite rouge. Jag har valt The Balms Hot Mama som också har lite glans i sig och den här är så himla fin. Jag tycker verkligen om det här rouget. Så jag lägger lite grann av den på kinderna för att ge lite mer färg. Sen avslutar vi med att spraya en fuktspray över huden för att få den mer fuktig helt enkelt. Och dessutom suger det här upp överflödigt puder så att pudret inte ser så matt och torrt ut. Så, då var den här strobing-tekniken klar. Och det här är faktiskt själv den första gången jag testade den. Så det var riktigt spännande. Personligen så älskar jag solpuder och lite contouring. Och därför så är det här ingenting jag kommer använda mig av. Jag kommer använda mig av den här tekniken tillsammans med contouring, vilket då blir traditionell contouring. Jättefin om man vill skapa lite lyster till huden och lite mer naturligt utan contour och mörka skuggor och så vidare. Så vad tycker ni om den här nya strobing-tekniken? Tror ni att det kommer slå på stort eller tror ni att det kommer dö ut lika fort som den kom? Och kommer ni använda er av den? En ny video kommer ut varje tisdag, torsdag och söndag så glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal. Det var allt för idag, hejdå!